Jag knyter extra knappt. Gud vad jag är. Okej, nu. Okej. Är ni med mig, YouTube? Ja! Okej, vem är du med? Ja. Vänta, inte stort, inte stort. Nej, men, liten. Nej, men, alltså, ja, men, verkligen inte du tar ju så mycket du vill liksom. Okay. Ja, nej. Alltså om man tänker, allting som vi har fått äta här finns faktiskt på julbordet. Ja, men jag brukar aldrig äta julbord. Men bara, det är inte farligt liksom. Just det här finns på julbordet hos den där släktingen som man liksom inte vill åka hem till. Aha, okej, okay, då vet jag varför. Nej, jag skojar. Okay. Då vet jag varför vi inte åker hem till. Du tar precis så mycket du vill, okej? Okay? Och du får inte hata mig. Okej, okay. Varför säger du så för? Nej, jag bara säger. Okej, kör. Jag gapade. Vänta. Ett. Vänta. Jag blir typ nervös. Alltså, varför blir jag det? Okej, kör. Ett, två. Har jag jultomten här? Ja, han finns här. Ja, alltid redan. Papperskorgen är jättenära. Vänta, okej. Och jag dricker också. Vänta. Hörru, det här är svårt att förlåt. Okay. Kan ni peppa Ben tillsammans? Ja, kom igen nu, fan. Ben, alltså, tomten håller din hand. Hur ofta? Det här kommer aldrig hända igen. Okej, kör. Okej, ett, två, tre. Vänta, det är inte så snabbt. Okej, ett. Come on. Två. Ta det samma nu, Ben. Du har hela. Och tre. Tänk dig, kör. Bra. Nej, men slut. Fick han det på mig? Vad fan? Vad var det för något? Det här är min. Du kan inte känna smaken. Jag vill inte ha det här. Du fick väl fan inte en fin lilla. För det första, den var fylld av ditt slem. För det andra. Förlåt, jag fick kräkreflexer. Nej. Jag hatar sånt här. Det här är min. Fan, ska jag hjälpa dig att lossa på din. Det här, jag hatar smakprover. Men du gjorde det. High five. Du gjorde det. Det var julsylta. Wow. Jag visste jag aldrig fått reda på det. Hur skulle du beskriva smaken? Ja, men vad är det? Smakar typ, jag vet inte, det var så här mjukt. Alltså hur kan du ha smakat den när du bara fick den på läpparna? Nej, jag fick den inom tungan och då också. Då fick jag kräkreflex. Jag fick reflexer faktiskt. Oj. Alltså hörni, jag hoppas verkligen att ni fortfarande tycker om mig. Ja. Jag vill älska dig. I'm sorry, okej. Okay. Men det var alltså julsylta som du fick smaka. Jag vet inte vad det är ens. Alltså det är någon slags kroppsdel från ett djur. Som har malts ner till en liten paté typ. Ja. Tomten vart i papperskorgen. Men det är jättevanligt på julbordet.